När Jag mår illa kom, då var det var ju ett helt nytt grepp att sjunga och göra ner kändisar och nämna dem dessutom i namn. Och ifrån att det kom så, det låter löjligt säga, men jag blev någon slags hjälte nästan. Folk kom fram och tackade mig på något sätt som jag aldrig varit med om. De var helt hysteriska. Och så småningom så vände det här och då började man diskutera huruvida det var rätt att sjunga och göra på det här viset. Och till slut började folk tycka att det som de hade tyckt var så jävla bra när den kom ut, det blev tydligen inte, på några veckor så förvandlades det till något negativt. Och sen när skivan kom över, då hade det liksom redan kulminerat och vänt på en otroligt kort tid. En av Magnus bästa vänner, gitarristen Nysse Nyström, menar att kritikerna hade bestämt sig redan innan turnépremiären. Fan, ska vi såga ugglöst? Ja, för fan, kul. Ja, fan, såg du vad jag skrev? Ja, fan, du var ju blek i din jävla sågning. Alltså. Jag fick till det mycket värre. Sista de gjorde innan de åkte från första giget, det var att gå in och plocka åt sig så jävla mycket öl de kunde få, de här kritikerna. Sen åker de hem och såga skiten. Och då tycker jag de kan fara åt helvete. Så gör man inte. Varför tror du att det är så att vissa recensenter har så svårt för Magnus då? Ja, men de har ju svårt för andra också. Utom Lundell. Han är helt cool. Allt är bra som han gör. Har det någonsin varit någon schism mellan Lundell och Uggla? Ja. Det var det? Ja. Om vad då? Ja, på toaletten på Malmen 1978. Förlåt. Birken och Magnus går in på toaletten. Och står Lundell och pissar. Och säger Magnus: "Åh fan! Hötorgs, här står Hötorgs poeten och pissar." Så tyst en liten stund så. "Hellre Hötorgs poet än ingenting." Säger Lundell. Det tyst en stund. Och säger Magnus: "Hellre ingenting än Hötorgspoet." De snackar inte så mycket med varandra idag.